Stig in. Stig in, sa jag. God dag, direktören. God dag. God dag, herr Blomberg. Jo, direktören, det är vackert väder idag. Jaha, jag vet det. Ja, tack så mycket, direktören. Ja, det var vackert väder igår med, direktören. Ja, jag vet det. Ja, tack så mycket. Ja, man vet ju aldrig, det kanske kan bli vackert väder imorgon med. Det är mycket möjligt, men vad vill herr Blomberg egentligen? Jo, tack, direktören. Det är dåliga tider, direktören. Jo, jag vet det. Jag har nyss deklarerat, så jag känner till den saken. Ja, tack så mycket. Jag tänkte höra med direktören om inte direktören ville tänka på mig med en löneförhöjning nästa månad. Jo, herr Blomberg, det vill jag gärna göra. Tack så mycket, direktören. Herr Blomberg är i alla fall en av de äldsta i firman. Och, ja, herr Blomberg. Men har verkligen herr Blomberg arbetat så intensivt för firman som herr Blomberg själv tror? Jo, tack, det har jag, direktören. Det har jag, direktören. Dag ut och dag in, direktören. Jag kommer sist på morgonen och går först på kvällen. Jag kommer först och går sist, direktören. Jaha, nu ska vi matematiskt sett räkna ut den saken alltså. Tack så mycket. Förra året hade 365 dagar, inte sant? Ja, tack, direktören. Förra året, tack. Ja. Ni sover 8 timmar per dygn. Det gör per år 122 dagar. Asså. 122 ifrån 365, det är 243 dagar kvar, inte sant? Ifrån? Ja, de där 8 timmarna per dygn, de går bort som ni sover. Går de bort? Ja, det är klart. Så, tack så mycket, direktör. Ni leder 8 timmar per dygn, inte sant? Jo, tack, direktör. Det gör också inalles per år 122 dagar. Ja. 122 ifrån 243, det är 121 dagar kvar, ja, inte sant? Ja, men tänk då, det tror jag var vackert med igår. Håll lite saken nu, varsågod. Tack. Det är 52 söndagar per år, inte sant? Jaha, tack, direktör. 52 från 121, det är 69 dagar kvar, inte sant? Jaha. De går bort. Ja, så de går bort sen dagarna. Ja, visst. De går bort. Lördagarna så arbetar ni bara halva dagarna, sant? Ja, tack, direktör. Ja. Detta gör för år 26 dagar. 26 från 69, det är kvar 43 dagar, inte sant? Ja, 9 helgdagar förra året var det. Ja, men de går bort. De går bort, de, ja. De går bort. Juldagen, ja. Och påskdagen om det. Ja, 9 från 43, det är 34 dagar kvar, inte sant? Jag tänkte vackert väder var det. Håll dig till saken här. Ni hade 14 dagar semester förra året också, inte sant? Jo, tack så mycket. 14 från 34, det är 20 dagar kvar. Ja. Ja, alltså de där 20, de är kvar, de är kvar, de är kvar, direktör. Sen har ni en timmes lunch varje dag. Ha, tack. Det gör per år 15 dagar sammanräknat. 15 från 20, det är 5 dagar kvar, inte sant? Ja, så 5. Så var ni sjuk i 4 dagar. Ja, tack. 4 från 5, det är en dag kvar. Jaha. Och det var första maj. Ja. Och då var ni helledig. Så vi ska inte tala om någon löneförhöjning, inte. Ja, så. Ja, tack så mycket då, direktör. Det var vackert väder i första maj förra året.